Så börjar åter den långa vägen och du är lastad, min gamla båt. Ja, jag ska till Storbrännkärnen idag och ja, jag står på kabelvägen och ska över den här myren och så en bit genom den här skogen och sen har vi Storbrännkärnen där. Såg som det skulle vara 170 meter dit på kartan, men jag skulle nog säga att det är närmare 300 meter när man väl, kommer omkring. Så jag hoppas innerligt att det här ska bli värt det och ja, klockan är 25 över 9 nu så jag hoppas få igång vid 10. Ja, det är bara att börja dra. Ja, då är jag framme och det tog bara 20 minuter trots paus var 25 meter. Herregud, om man bara var lite starkare och hade lite bättre kondition, men nu är det här livet jag valt att leva. Och i det här projektet så är det ju, har jag också valt att göra de här misstagen, om det nu visar sig vara rätt, som ni sen inte ska behöva upprepa. Men jag hoppas naturligtvis att jag ska kunna få en handfull gäddor som plåster på såren för det här besväret. Och att jag hinner klara av den här destinationen relativt snabbt så det inte går ut över ryssjön som såg ut att vara ganska intressant från vägen. Det ska hinnas med i afton innan jag ska på Åkersjön Umeå klockan 18 i Överklinten. Så stora Brännkärnen, nu kör vi och ni hänger med. Ja men fan, här har ni en exempelgädda från Storbrännkärnen. Det verkar bli sådana här som jag får avnjuta idag. En av två så här långt. Men lilla vän. Det är ganska många gäddor runt 2 hektar i den här sjön som, eller den här kärnan som önskar att det fanns lite grann att äta. Nu verkar Storbrännkärnan bli godkänd för nu har jag 5 stycken här efter 1,5 timmes fiske och mer än en timme till tror jag inte att det blir. Så ja, det har gått bra med de här små jävlarna. Alltså jag vet att anorexi är en allvarlig sjukdom. Och visst fan vad som får skratta i ett sånt här läge i alla fall. Det är ett huvud och sen är det inte så jävla mycket mer. Storbrännkärnan, den, ja, det är så här det ser ut helt enkelt. Ja, då sammanfattar jag Storbrännkärnan. Det är en stressig dag och jag sammanfattar efter 2,5 timme. Det blev 7 gäddor på 16 kontakter. Jag hade några lägen att kunna få det godkänt även där, men bittert nog så lyckas jag inte riktigt, hade inte riktigt båtkanten med mig där. Var det värt då att dra båten hit? Värsta transporten hittills nästan. Ja, men jag tycker faktiskt att det här var ganska roligt. Man har ju varit med om småväxt och gäddbestånd tidigare, men det här tar ju ändå priset helt klart. Minsta gädda jag fick 0,18 kilo, största gädda när jag fick 0,26 kilo. Så det är lite som den här välkända Family Guy-klippet. Yes, I'm here to collect some fat pikes. But sir, the land, she gives us nothing. Oh, I think we can work something out. Så om du gillar utmaningen att fiska upp riktigt små undernärda gäddor. Ja, det här är en bra destination för, kom ihåg som sagt, fiska runt hela Åklusjön. Den är väl dubbelt så stor som den här och jävligt fina vassar. Hade 10 kontakter på hela dagen på 6 timmar typ. Fick 4 gäddor. Här hade jag 16 kontakter och fick 7 gäddor på 2,5 timme. Det är ganska fina och generösa näckrosbestånd runt hela den här kärnan. Man använder minidylle för att locka fram och se vars gäddorna är. En del har lite mer i magen så de orkar göra ett hopp efter dillyn. Andra följer bara efter så man ser någon virvel sådär lite grann. Så lägger man ut en jigg för man vet att gäddorna här har inte råd att rata någon sorts näring utan de måste hugga. Så en minijigg och en minidille har varit framgångsrika här idag. På de här gäddorna som ligger runt ett kvarts hekto. Brukar ju vara van vid att det kan vara små gäddor i en kärn och så sen får man ju någon runt 1-1,5 kilo. Men här
tror inte det är någon som har varit över 3 hekto eller 3-4 hekto ens de som jag missade som gjorde något hyfsat hopp. Då ska jag dra tillbaka båten och det blir inte så jävla roligt, men lite plåster på såren ändå. En godkänd destination faktiskt, Storbrännkärnen med 7 jäder på 2,5 timme och faktiskt ganska kul här i anorexialand. Och varannan från Storbrännkärnen, jag kanske inte återvänder, men jag ska leva med ett leende efter de här smala jädernas afton.